Vad har du gjort? Jag har hört. Det är ju knivhål. Jag tog ju knivhål. Det är ju knivhål. Det är ju knivhål. Fan vad långt in du ser. Jag tänkte så långt innan. Okej. Du kör Necrophobic. Fan, inte bara Black. Shit, fan skit, det är störande med den där. Okej, kör. Hej och välkomna till Centurion. Här är vi med Necrophobic på Black. Tjena grabbar. Tjena. Tja. Vad heter ni? Ja. Vad heter du? David. Martin. Tobbe. Sterner. Ja. Ni skulle köra ikväll hur länge då? Ja, jag vet inte. Det blir väl 40 minuter kanske. 40 minuter? Mm. Du kan passa på att berätta lite om själva bandet, hur det bildades och sånt. Ja, det var han och jag från början typ. Runt 89. Så när vi kört med jävla massa olika lineups och sådär, men nu är det den här som gäller. Det är den här som gäller alltså. Mm. Och ni har spelat in hur många demo? 2 stycken, en singel och sen nu för ett år sedan en LP. LP. Ja. Vad heter LP:n? Nocturnal Silence. Mm. Och du har varit med bandet från början? Ja, just det. Ja. Vad körde ni för slags musik då? Från början? Ja, då var det mer death metal. Det var mer? Mer vanlig death metal typ. Vad körde ni för oss? Ja, det är samma, men det är mer blandad black och death. Mer black och death? Ja, en blandning av det. Och du är ny i bandet? Ja, jag är ny gitarrist. Va? Jag börjar julas. Julas. Och du dricker bärs? Ja, det är meningen med livet. Mer med livet. Ja, grabbar. Vad ska ni köra för låtar ikväll då? Ja, det kommer bli... Jag tror det är 5 låtar från vår platta. 5? 5 låtar från plattan. Och sen är det 3 nya låtar som kommer komma på vår nästa platta. Som vi ska spela in i februari. Och släpper på samma bolag, Blackmoon Records. Blackmoon. Det är ganska stort skivbolag. Ja, det är ganska stort. Samma som Bathory. Ja. Precis. Det var just det jag tänkte säga. Ja, när kommer nästa skiva då? Och vi planerar ju att spela in den i februari, så får jag hoppas att den dyker upp någon gång på vårkanten. Jag vet inte riktigt. April kanske, förhoppningsvis. Precis. Är det någonting ni har mer att säga? Nej, inte jag. Vi vill att det ska vara jävla röj här ikväll. Hoppas att det blir det. Mycket röj? Mycket röj. Brudar backstage? Ja, massor. Säker sex eller inte? Osäker sex. Osäker sex. Hör du, vad skriver ni för låtar? Vad vi skriver? Vi skriver death metal, black metal låtar med... Texter och sånt? Ja, det är satanistiska texter. Rå satanistiska. Ja, det får du fråga han om. Det är han som skriver de flesta texterna. Är du som skriver texterna? Ja, bland annat. Ja. Vad handlar de om? Ja, det är lite olika. Det är satanistiska texter, det är mot kristendomen och det är bara okulta texter helt enkelt. Det är bra. Och mörker. Mörker, mycket mörker. Grabbar, vi kör för det och så kör ni med första låt som heter vadå? Sacrificial Rites börjar vi med. Gör vi det? Ja. Är det någon som vill ta hälsa mamma eller pappa någonstans? Nej. Nej, det gör ni inte. Fan skit i dem. Då kör vi med den låten där. Är det någonting ni vill ta om och säga? Ja. Är det någonting ni vill ta om och säga då? Nej. Ja, det är det. Våran inneboende cool. Lång intervju. Ja, precis. Ja, men det gör det. Mycket svart på det. Bra. Jag måste ju vara stäng av. Yeah.
Thank you.